14 matcher har ju Degerfors spelat. Dock för övrigt, de hade ju en match i den 18:e redan här, under våren mot Hammarby. Och så här såg det ut när Värnamo tog ledningen, 25 minuter spelat, när Albion Ademi utnyttjade misstaget från Korac. Det var ju Johansson som snappade upp bollen, fick en assist då på det här snygga målet som Ademi stod för, första allsvenska för finländarens del, som ju har meriter från U21 landslag för Albanien också. Här är det Degerfors. Vi har spelat 3 minuter ungefär av den andra halvleken när Bassi lyfter fram den till Bossagen. Det här var ett bra läge. Det är en fin räddning av Vaitsiakovic som fick vakta målet för Värnamo här idag. Och klarade det närskottet från Bossagen. Engvall och Tern har verkligen en viss kemi. Visade upp det senast mot Malmö. Visade upp det idag igen mot Degerfors. Här får han dock inte riktigt till avslutet, Engvall, som han såklart själv hade önskat. Näström, här har han ner bollen till Tern. Det är en ganska så nätt styrning ner där till Tern, som testar Rosbach, som då också får visa sitt register med den räddningen, med en kvalificerad sådan från den norske målvakten. Här kommer granat rakt på Vaitsiakovic, som inte hade några större problem då att ta den. Inlägget sen från Gravius, och här hade du kunnat ställa till det såklart när den bollen träffar Örqvist, men i utsidan av burgaven. Christos Gravius först till Pavlovic där, sen då Grozdanić som spelar den rakt i huvudet på Rasmus Örqvist. Sen kom då det här målet, och då Hampus Näström som fick in den i 81 minuten och var det väl då